Varför är det så svårt med direkttåg mellan olika länder i Europa? Det enkla svaret är att tågsystemen skiljer sig åt mellan olika länder. De flesta vet att tåg i Sverige kör i vänstertrafik, men så gör även tågen i England, Frankrike, Portugal, Schweiz, Belgien och Italien. Även om det är en komplicerande faktor så är det inte mer krångligt än att byta sida vid gränsen. Tack och lov använder också Sverige som majoriteten av Europas standardspår om 1435 mm. Men Finland och Baltikum, de använder rysk bredspår om 5 fot eller 1524 mm. Irland, de använder sin unika 1600 mm bana och Spanien och Portugal, de har sitt eget bredspår av 1668 mm. När det kommer till elektrifiering blir bilden än mer komplicerad. De länder som elektrifierade järnvägen ganska tidigt, däribland Sverige, de använder ofta 15 000 volts spänning och 16,7 hertz växelström. Det har vi gemensamt med Norge, Tyskland, Österrike och Schweiz. Danmark, som började elektrifiera sina tåg 1986, de valde istället 25 000 volt och 50 hertz växelström, i likhet med England, norra Frankrike, Portugal, södra Tjeckien, Slovakien och större delen av Balkan, Finland och före detta västra Sovjet. En annan spänning är 3000 volts likström som används i Belgien, Polen, Spanien, Italien och Slovenien. Nederländerna och södra Frankrike, de använder istället 1500 volts likström. Tycker att det här verkar rörigt? Ja, då har vi inte ens börjat prata om de olika signalsystemen som används, där Sverige åtminstone har samma signalsystem som Norge, Portugal och Bulgarien. Men här finns det uppenbarligen någonting att jobba med.